Paxfood gillar vi pant. Vi tycker det är cirkulär ekonomi på riktigt, för då blir det verkligen kretslopp. Det finns en lag som säger att vissa drycker måste man ha pant på, men de flesta behöver man inte ha pant på. Men vi har satsat på pant på saft och på juice. Och nu också det som är nyss på smoothies, fast man inte måste ha det. Och det som är den stora fördelen med att ha pant och panta istället för den vanliga plaståtervinningen, det är att det blir bara en sorts plast. Och då kan man göra grejer av hög kvalitet, till exempel nya flaskor. Och en annan sak som är väldigt bra, särskilt när det gäller smoothies som man kanske äter eller dricker ute i parken, det är ju att om man skulle råka tappa dem här i parken, för man slänger dem ju inte, då kommer det vara någon som plockar upp dem som vill ha panten.